Sure. Att gå en till året låt. Den svenska kanalen. Nu är Pettson här. Han har tagit med den. Vi ska testa den. Vi har lite party här. Och de har spelar väldigt mycket musik. Jag drar ur sladden. Vi måste dricka. It's the thing. Vi ligger på minus. Så är det. Ja, det gör vi garanterat. Jag kommer inte få ligga idag. Så är det. Har vi tagit fram ett antal snitt på den här? Du kommer att göra en sökning på den här. Nu ska vi dricka. Det här är alltså Old Nation. De gör ju... Jag har druckit ett gäng Old Nation. Men det är ganska länge sedan. Men ölen är på riktigt. De jag har druckit. Ja, det är sinnessjukt bra. Så är det. Hej, mora. Old Nation. Ja, absolut, varsågod. Där. Greenstone är den. Jajamän. Old Nation, India Pale Ale Series, Greenstone. 398, svagt. 398, lite så ändå. Men det är också ett... Jag ska inte säga favoritbryggeri, men där jag har druckit härifrån har varit riktigt jävla bra. Det ligger på 5,5. IPA. Är det något annat vi ska... vi kan också flasha Old Nation där. Så, varsågoda. Michigan, det vet vi också. Don't freak out, sediment and what you can about it. Roll the can for even sediment distribution. Jag rullar den inte. Jag gör så här. Och sen gör jag så här. Och sen kör vi. Pettson verkar väldigt sugen. Det är han som har kommit med den här. Ja, ni vet Pettson, han som en gång i tiden tyckte om öl, men sen har slutat. Men nu, han verkar vilja vara lite så sugen på att testa öl. Är det så? Ja, jag har ju mina perioder. Är jag periodare? Nej, det är du inte alls det. Det har bara, livet har inte varit så. Jag gör sådär så får du fiffa lura själv. Jag är ju konstant törstig. Ja, bra färg, bra skum. Ja. Ja. Åh, humligt. Söt humle. Typ... Det är ju ändå bara morgana. 5,5%. Ja, men det är ändå... Jag vill säga Fata Morgana humlen. Vilken humle de har i Fata Morgana vet jag. Den dyker till mig på en gång här. Ja, men 5,5%. Nej. Känns inte på doften att det skulle kunna det hade ha. Det hade jag inte gissat. Det är en sån här 7,5-8%. Ja, hade jag gissat. Ja, exakt, exakt. Nej, men vi dyker väl in i... Vi gör det. Smak. Vad heter det? Greenstone. Skål, my old friend. Vi dyker in i smak, kulturens värld. Så är det. Ja, men skulle alla... Som... Man känner att den här har en låg procentalt i eftersmaken. Ja. Men fortfarande så att den första smaken är ganska hög. Alltså. Men sen tar ju procenten ut den. Den skulle behöva 2% till. Eller? Ja. För dig och mig smakmässigt, jag. Jag. Ja. Men, ja. Men det är en IPA har, på 5,5. Ja. Det är en IPA på 5,5. Ja. Vilken svensk IPA på 5,5 slår den här? Det där är bättre än Måse. Ja. Den är förvisso en West Coast. Men Måse är 6,5. Ja. Den är 1% till. Den här, du har ju mer smak i den här. Den är skön efterbäska. Ja. Hög smak. Den är inte platt. Nej. Men den, alltså den skulle kunna falla platt. Just ja. På den här procenten. Ja, ja. Men det gör den inte. Nej. Nej. Bäskan är ju... fantastisk. Den är inte så söt som den doftade. Bäskan är skön efteråt. Alltså en skön medelbäska.
Jag har det. Så då tänkte jag bara gav den här. Den gav säkert 100 spänn någonting för den på glasbanken. Så det finns ju säkert... Ja. Alltså, Apex har ju en Pale Ale som är 4,5% som är riktigt bra. Ja. Men den här som är 5,5% med de här höga smaken som den har, den är faktiskt bra. Vad säger Hampus? Ja. 5,5% med de här smakerna. Men det smakar ju inte Pale Ale. Nej. Men det... Den är inte platt heller. Alla jävla spannmål i hela världen. Ja, precis. Ja, alla spannmål i hela världen. 3,5. Nej. Så synd. Jag såg lite för att jävla spär. Ja. Han är sosse. Ni får ursäkta honom. Förlåt. Ja, ah, men det här är en kanonberka. Ja, verkligen. Ja, där är det. 5,5, det är en IPA, och det är kanon. Visst, vi har ju druckit IPA och grön, allting som är bättre. 5,5% IPA. Jag är oklar om jag druckit en sån här bra IPA. Det har jag, men det är gränsfall. Den här är ju, det är 4,5. Den är bra. Jag försöker hitta den här Apexen som är... Nej, det är en kanon då. Det är en kanon då. Så, ja, New York. Jag ska flytta till New York. Ja. Ja. Det skulle man göra. Ja, ja, vi drar. Ja, fett. Tjena, hej. Nej. Skulle hänga med Fredrik Eklund. Ja, det är han gejen som fluffar runt och... Ja, just det. Ja, vi släpper det. Vad sätter du för betyg? Men du, vi ska lyfta. Alltså, Apex Abrax. Ja. Den är 4,5%. Jaha, okej. Okay. Ja, det var den. Ja, och det är också en New England Style IPA. Och den är ju också... Ja, ja, absolut. Den är vassare. För att vara 4,5%. Den är ju sinnessjukt bra för 4,5%. Mm. Den har höga smaker, bra... Men alltså, nej, men alltså 4,5. Alltså, den här känns inte för sig. Den här är god. 4,5. Nej, jag är helt enig med dig. Ja. Den här lämnar ingen oberörd. Det är en kanonbärka. Nej, men vi klockar in den där bara. Ja, vi är inte oense. Vi är helt... Nej, men ingenting. Nej. Punkt slut. 4,5. Tack, Petsson. Tja. Thank you.